IK Junction eller vad fan heter han? Är sån där, ja, som är lite sån där mastorg, du vet. Vet du? Jag vet inte vad en master är. Är det någon som man kör i skogarna med såna bilar? Ja. Finns det? Ja, det finns här en sådan någonstans. Men jag vet inte bara var. Håll dig... Oh shit, I think I saw him. Va? I think I saw him. Kuka? Han är tyypin. Band? Nej, inte så är han heller. Han är som svart och så är han som riktigt superstor. Ja, sådär annat. Nej, Bigfoot. Nej, inte Bigfoot. Han kallas för The Woods Creature för han... Ingen vet vad det egentligen är. Men det är något stort och svart och supersnabbt. Du kollar på han kanske i en sekund och så börjar spinna han. Och så kommer han så fram på nästa ställe igen likadant. Jag har också sett här. Är du inte mycket skrämd? Kanske lite. Vad är det? Vadå? Han är inte som inte något farlig. Vissa säger att det är missplaced pedestrian. Vad är det för något? Sådana människor. Mm. Men de är inte svarta. Kanske han är retextured. Du vet. Nu. Mm. Att han är som jag. Målad svart. Men då är det bara den där frågan. Varför är han så snabb? Jag vet inte. Om han är stor så är det lite konstigt att han är snabb. Han är som typ 10 meter. Ska du lägga någon musik till? Kanske. Jag tror jag ska göra det. Oh, fuck you! Har du vet det här Max? Vadå? Jag bandar in. Bandar in vadå? Jag bandar in! Ja. Kiva. Vad tycker ni inte om det? Nej, jag visste inte. Du bandar in bara. Vad ska du... När fan? Kanske jag ska vara till henne. Nej. Aj. Se, så här kan du göra. Vänta, jag kan visa dig. Se. Om du ser som någonting. Så tar du det fram. Men vad var det sniper? Ska ta han koden vad det är sniper. Vilken kod? Jag vet bara inte vilken kod det är. Jag tror jag vet den där koden. Va? Inget. Så denna, nu ska du borde ha en sniper nu. Till denna, ja. Så nu ser något så gör det så hända. Mm? Jag tyckte jag såg någon. Hej, har du sett? Konstigt. Ser du också vad jag ser? Ja. Visst är det lite udda? Mm. Som typ ett frågetecken och till någon apo. Apo. Såg du inte själv då? What? What was that? Det var bara en beagle. Men vad? Okej, hej, det var udda. Så det snabbt ska nog inte försvinna. Men. Nu är det flygplanet. What the f... Kan du gå och kolla vad är denna för något? Såg du inte det? Men ser du inte den byggnaden till denna? Byggnad? Vad är det? Visst konstigt det? Kan man ta flygplan? Du kan nog simma, du kan simma Max. Jag vet. Det är bara att du borde inte göra det hennan. Hur ska du muka slippa? Hur ska du muka som slipp?
Ja, du slipper inte upp. Oj då. Kan inte man göra koden? Vänta. Jag tror jag kan. Finns det en båtkod här? Om minst så finns det en Vortex. Vänta, får jag se. Vortex finns. Vortex, det är svävare. Jag vet du det. Jo. Till det namn. Jag känner en som har en svävare. En riktig. Mm. Fail. Lite. What the fuck are you? Har ni där nere? På botten? Ja, jag ska försöka igen. Mm. Utan till ett fel. Kannan mukaan. Vi kan inte saata vaijan. Hur fan går det? Vi försöker igen. Mhm. Ja. Den kan jag flickan tro exakt. Det är det. Nå nu. Yes. Jag hade visst lite failat varandra första gången. Får jag köra? Nu har du ju ändå ordentligt att vara i Shady Creeks. Så visst. Radio X. Oj, jag körde lite fel. Alright, this is Sage, the modern day allegory, or is it a allegory? Doesn't matter, I'm Sage, I promise. Oj, varför gjorde jag det? Hopp igen. Gage, Soundgarden, Radio X, the alternative. The alternative to what? Don't know. Kan man köra på landmänningen? Nej. Nej, nu vet vi det. Hej, hur kör? Funkar inte. Jag provar koden. Vad är koden? Triangel, fyrkant. Okej, jag kan... Nej, du får. Jag kan inte det. Ja. What the? Vadå? Du kör ner i vattnet. What the? Provar du. Simma på 10. Vet du vad Max? De händerna, om de en gång är under vattnet är de alltid under vattnet. Mm. Jag kan säga det där svävare. Ja, men vänta, vi ska... Jag slipper nästan. Det ska vara ett place, man ska... Bra. Det är en monstertrack. Eller hur? Jo. Du sköt av 5. Visst fejla. Mm. Oh! Oh, Nej. Jag tror du kan... Ja, du kör ännu. Du kan skynda vatten. inte med monstershock, man kan inte svänga. Vad fan? Men jag har ju bara kollat att bilen inte sjunker. Udda. Test med en... Vänt. Få upp på land.
Du slipper inte. Där slapp du. Får ju spana in ett fordon. Ja. Vadå? Jag skulle inte få. Vadå? Jag vill säga något. Nå? Nej. Ja men hopp det, du ska ju hoppa. Men inte den. Va? Nej. Vitsi. Någon ring nu. Någon ringer nu. Eller någon ringde. Pappa. Hej. Vad är det? Ja. Consciousness next to an ugly chick in a strange bed with beer cans and underwear across the floor. Run the hell out and get to the clinic. X down up. X down up up to down triangle. No what? Oh fuck you. X down up to down triangle. Fuck. Ah! What an adventure in Shady Creeks!